Ett riktigt läsäventyr den här hösten, det är den här romanen, Tjevgenjgur av Andrei Platonov. Och det här är berättelsen om den föräldralöse Sasha Dvanov och hans liv i förrevolutionens Ryssland och sen i den unga sovjetstaten. Och Sasha Dvanov, han föds i en liten fattig bondby och blir ganska snart föräldralös. Och när revolutionen vänder upp och ner på det ryska samhället, då är han entusiastisk. Han ser möjligheten till ett nytt samhälle, nya möjligheter, ett samhälle där han som inga chanser har haft helt plötsligt ska kunna skaffa sig allt. Så han tar värvning i Röda armén och när inbördeskriget väl är över så är han med och försöker bygga upp den nya sovjetstaten. Och han kommer till fattiga samhällen runt om i Ryssland och ska försöka entusiasmera alla för den nya kommunistiska saken. Och det här är ju, det blir en krock för honom mellan idén om det nya mönstersamhället och det elände och armod som möter honom ute på landet i Ryssland, i den nya sovjetstaten. Och den här berättelsen, den är faktiskt till stora delar självupplevd. För Andrei Platonov, han föddes 1899 i en fattig bondby i södra Ryssland. Och det som gav honom möjlighet att vidareutbilda sig och bli elektroingenjör, det var revolutionen. Platonov var en övertygad kommunist och skulle förbli det hela sitt liv, trots att han fick det ganska svårt. För samtidigt som han är ute i landet och elektrifierar landet så skriver han. Han skriver små berättelser om det han är med om och han skriver små tidningsartiklar också. Och en av de här berättelserna når så småningom fram till Stalin. Och när Stalin får syn på den, då blir han inte glad. Och han säger att den där Platonov, han är en begåvad författare men en skitstövel, säger han. Och sen får Andrei Platonov det riktigt svårt. Det han skriver kan inte ges ut och han hankar sig fram i tillvaron. Tjevgenjgur är skriven 1926-28 och då är författaren 28-29. Och han får aldrig se sin bok i tryck helt och hållet, han ser delar av den återgiven här och där. Men som sagt var så kommer den inte ut förrän 1978 i sin helhet och nu föreligger den alltså på svenska. Och det här är en stor glädje att kunna läsa den här romanen. Det är en sån där myllrande rysk roman som lätt kan inlämmas i den stora ryska romantraditionen. Och samtidigt så är det här berättelsen om den unga sovjetstaten. Så att man kan läsa den lite som man vill. Vill man läsa det som en sorts vittneslitteratur så kan man göra det. Och vill man se den som en tragikomisk redogörelse för hur ett ideologiskt system krockar med verkligheten, då kan man göra det. Men hur man än läser den här romanen så är den fantastisk. Det finns en poetisk intensitet i den som är underbar att stifta bekantskap med. Sen får man då överse med att det här är en ung författares verk, så här och där så skorrar det lite grann. Men jag tycker att Kajsa Öberg Lindsten, som är vår främsta översättare från ryska till svenska, hon har gjort ett fantastiskt jobb. Det är ett sånt nöje att läsa den här romanen och det är en sån lycka att den nu finns på svenska. Det är bara att säga tack till Ersatz förlag som har sett till att detta har blivit möjligt. Och nu tänkte jag att jag skulle läsa en liten bit bara så att du får en känsla för hur Andrei Platonov skriver. Och det här är beskrivningen av en av gestalterna i boken. Det finns luggslitna skogsbryn runt gamla provinsstäder. Dit kommer folk för att leva direkt ifrån naturen. En människa dyker upp med ett sånt där vaksamt ansikte, så tärt att sorgen syns. Och han kan reparera och rusta i ordning allt, men själv lever han outrustat. Alla slags föremål, från stekpannor till väckarklockor, har någon gång passerat hans händer. Inte heller har han sagt nej till att sula skor, stöpa varghagel,
och prägla falska medaljer att säljas på gammaldags marknader ute i byarna. Men aldrig har han åstadkommit någonting åt sig själv. Varken familj eller bostad. Om sommaren levde han helt enkelt i naturen och förvarade verktygen i en säck. Och säcken använde han som kudde. Snarare för att bevara verktygen än för mjukheten.